Kan jag gissa vad som blir googlat mest där ute? Det är frågan. Vi ska spela Google Feud, jag gjorde det i början av året med Samuel. Jag tittade precis på den videon, jag tyckte den var fett rolig. Jag och Samuel fick tillsammans 35 000 poäng. Jag kommer inte ihåg på många runder för körde dock. Men det var väl typ ett 10-tal. Så jag får väl se om jag kan beat that shit. Is it wrong to be? Is it wrong to be handsome? Tror jag. Nej, vad kan folk? Nu måste vi gå in i folks tankar här. Jag måste, the human mind. Vi måste knäcka the human mind. Is it wrong to be a cheater? Fail, fuck. Is it wrong to be... Vad kan det vara? Varför tänkte jag handsome var det första jag skrev in? Varför skulle det vara fel att vara handsome? Jag skriver ändå. Inte mig såklart. Nej. Strong, asexual. Is it wrong to be cremated? Selfish, single. An introvert friends with a married man. Varför skulle det vara fel att friends with a married man? För inte married man har vänner, eller va? Jealous, såklart. A virgin, a furry. Okej, första rundan är inte så bra. I want to be a... Vad vill folk vara för något? I want to be a... singer. Fuck. Hur går det dåligt? Hur knäcker det? Det är ändå 10 stycken olika jag kan sätta. Kom igen nu, Simon. Kom igen nu. I want to be a... a lawyer? Jag tänker typ lawyer, doctor, sådana liksom... jobb som är svåra att få. Ah, vad vill folk vara för något? Vad vill folk vara? I want to be a... handsome man. Det kommer det inte vara. Tänk om det är mig nu. Fan, jag kommer hata mig själv för att jag tar bort det. Vad vill folk vara då? I want to be a famous person. Antagligen inte. Nej. Billionaire. Yes, I wanna be a billionaire. Diddly. Cowboy millionaire. Cowboy baby. What? I want to be a cowboy baby. Vem vill vara en cowboy baby? Varför menas? Rockstar. Ah, fan, jag var nära där. Jag sa singer. Doktor. Fan, jag sa doktor. Varför valde jag lawyer istället? Fan, vad konstiga grejer. Vad är det här cowboy? Varför är cowboy med 3 gånger? Vem är det som är besatt av att de vill vara en jävla cowboy? Cowboy baby. Vad är en cowboy baby? Ah, det är en låt. Okej, det är en låt av Kid Rock. Okej, de vill inte vara en cowboy baby i sin bokstavliga form. Star Trek is cool. Nerdy, definitivt. Nerdy. Är det cool eller? Better than Star Wars. Är det för specifikt? Jag tror nu fan någon har googlat på det. Fuck. Ah, det är så dåligt. Star Trek is fucking cool. Nej. What? Better, a dystopia, dead, communist, real bad, lame, just space fantasy. Thomas Jefferson. Yes! 10 000 poäng, motherfuckers! Okej, vem finns det med? Vem finns det med som heter Thomas? Thomas Edison. Okej, hämtar inte en. Vad finns det för mer kända Thomas att starra ut? Finns det säkert Thomas Crown eller något sånt? Jag har ingen aning om det skulle kunna vara, men jag gissar på det då. Nej, okej, inte dig. Thomas Smith. Nej. President, kanske? Nej. Fuck, jag tänkte på det här jävla tåget. De andra, ingen fucking aning. Okej, okay, jag hämtar ändå en lite poäng där. Jag hämtar en lite, vi är på runda 5. Everything tastes bad. Yes! Fuck yes! Everything tastes good, måste jag svara med då. What? Sour. Nej. Everything tastes... Vad smakar saker med? Om det inte är gott och det inte är äckligt, det inte är surt. Sweet. Yes! Okay. Yes, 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 yes. Fan, jag ligger nästan på samma poäng som jag och Samuel slutade på. Vi slutade på 35, jag är 1000 poäng ifrån. Everything tastes... vad? Salty. Yes, okej. Okay. Vad är det näst mest? Om det är bad, salty, sweet. Sour, vänta mig. Too salty! Yes! Okej, okay, officiellt slaget poäng. Jag är på 45 000 poäng nu. Mycket bra. Kul att säga. Konstigt att sour inte var med. Vad finns det mer? Vad smakar det? Det är typ 5 olika smaker, va? Surt, salt, sött, beskt, bitter, va? Oh, kul! Kul att se! Jag får bara 5 stycken kvar dock och sour var inte en av dem. Everything tastes metallic. Fan också, okej, okay, vad var det? Better, wow! Like metal, vad är med? Fan. Like salt. Jag skulle bara skrivit salt för det hade salty kommit med ändå, tror jag. Like soap. Like fish. Usch, fan vad tråkigt om everything tastes like fish eller soap. Men 54 000 poäng! What? Okej, okay, jävlar, vi är on a roll. Culture. Facebook is bad. Fan. Facebook is... spying on you. Fan. Oh, vad gör Facebook? Facebook is what? Evil. For old people. Yeah! Yes. Vad är det? Vad är det med? Facebook is dead. Yeah! Du frågade om det är Facebook is dying. Om det också är mig. My fucking lord, yes! Okej. Okay.
Åh, det går så bra. Tänk om vi kan bryta oss igenom 100 000 poäng. Tänk om jag kan få 100 000 poäng. Facebook is not working, kanske. Down. Ah, nära. Using you. Det var också, jag sa spying. Slow. Vadå slow? Good. The new cigarettes. What? A toilet. Listening. Ja, det var också typ spying. Okej, jag var ändå nära. Gregory. Fuck. Jag kan inga Gregorys. Det kan jag inte säga. Känner man till någon Gregory? Sniff igen. Ja! Åh, det där var inte väl förtjänat. Det kan jag inte säga. Vad gissar jag på härnäst nu då? Gregory. Är det bara namn eller liksom finns det någon karaktär som jag missar nu som jag borde komma ihåg? Gregory the Train. Nej, fan, jag vet inte. Gregory Anderson. Nej. Vad finns det med? Vad heter folk i USA i efternamn? Jag har f***ing ingen aning. Okej, okay, jag ger upp. Jag känner inte igen någon av de här. I swallowed a. Vad svalde du för något? Vad har du stoppat i munnen och svalt? Vad sitter folk med? Nu måste man tänka så här. Vad stoppar folk i munnen som de inte borde stoppa i munnen? Som är så pass litet att du kan svälja det. Har någon typ suttit och suger upp sina fingrar och fått ner en ring? I swallowed a ring. Kan det vara en grej? Nej, okej. Okay. A stone. Jag vet inte varför man skulle suta på stone, men det är säkert någon som gör det. Nej. I swallowed a. Kan det vara typ, man sväljer folk. När man cyklar kanske man sväljer flugor. Är det något, kan det vara mig? A fly. Usch. Ska vi inte förvärra mig dock. Ja! Ja! Åh, varför googlar man på dig? Det är inte som att det är farligt, en fluga. I swallowed, vad sväljer man mer? Det finns en myt om att man sväljer spindlar när man sover. Tror ni folk googlar på dig? I swallowed a spider. Usch, men hur gör du det om du är vaken? Det är frågan. Nej. Golfball, hur fan sväljer man en golfboll? Bone, fishbone, chickenbone, okej. Okay. Toothpick, tooth. The fuck are you guys doing? Vad gör ni? Alltså jag fattar ben, för det kan väl hända. Men golfboll, vad gör du med golfbollen i munnen? Freak. Should I stop biting my nails? Nej. Okej. Okay. Vad gör folk som de borde sluta med? Putting golf balls in my mouth. Yes you should! Vad gör folk? Drinking alcohol kanske. Nej. Should I stop smoking? Det måste ju vara så dåliga. Va? Drinking. Åh. Oh. Coconut. Oil. Yes. Coconut. Milk. Yes. Ja! Nu ska vi jävla ha det maxat. Coconut tree. Va? Inte coconut tree. Det heter ju för sig palm tree. Men ändå. Okej. Okay. Coconut water. Yes. Okej. Okay. Yes, yes, yes. Vi hämtar tillbaka poäng nu. Vad finns det mer? Kokosnöts. Finns det en av de här stora krabborna? Heter coconut crab, va? Gör de inte det? Crab. Yes. Okej. Okay. Oh, vi har tagit 4 nu. 6 kvar. Vilka är de andra 6? Kom igen nu, Simon. Tänk för fan. Coconut. Vad finns det mer som är coconut? Soap. Nej. Coconut. Det finns. Det är ju såhär dufttvål och sånt. Men det kommer inte två vara med. Shampoo kanske. Nej. Cream. Ja, oh, såklart. Coconut head. Ja, såklart. Fan, jag tänkte på dig. Cream pie, sugar cream. Ja, okej. Ja, jag har över 100 000 poäng. Jag är nöjd. Jag är nöjd. Tack så mycket för att du tittade. Jag hoppas att det var roligt. Om du gjorde det, vill supporta mig, då kan du alltid säga en video till. Jag har varit 2 stycken till det här. Ett extra stort tack till er som like, kommentar, delar mina videos och prenumerera på YouTube-kanalen. Och följ mig på andra sociala medier såklart. Det betyder verkligen jättemycket för mig. Jag uppskattar verkligen tid. Så tack så mycket till er som gör detta. Ni får ta hand om den kinesiska mötet. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej!